välkomna till Kjells mode. Det här är det senaste. Det här. Och sen till tröjan som ni ser att jag har tagit fram vinterjackan här. Och ja, vi jobbar med vinterkläder. Man blir lite så här. Lite Michelin. Just det som är väldigt skönt i den här lyffan med pälsen, det har gått åt med ganska många permeriter där. För då kan man nämligen stå på bilen här gör att och så kan man gå så här och kyllra och prata med någon trevlig. Tjackala.